Hej, välkommen till en liten föreläsning om media, vad man kan göra med storformat. Lars Holm heter jag och kommer jobba på Canon som affärsutvecklare. Så jag hjälper idag att hitta nya möjligheter med utskrifter. Så är det några frågor så kan ni ställa dem i chatten eller bara kan vi ta rakt på bara om ni får några frågor. Men då välkomna, då kör vi. Liten agenda. Ja, info om mig och Canon Media. Vad ska man tänka på när man kan skriva ut? Effekter. Och tänka utanför boxen. Lite kort om mig då. Det är inte bild på mig som ni ser som dansar ballett. Om jag önskar vore en så smidig. Jag, som jag sa förut, jag jobbar som affärsutvecklare. Och inom media storformat. 49 år och har en och är gift, har en liten dotter på 7 år. Bor ute på Väddö. Jag bott där i 14 år nu. Bakgrunden, jo, jag gick grafiska skolan, gick ut där 94. Och sen efter det så fanns inga grafikerjobb, då kom den nya tekniken in. Så då började jag jobba inom försäljning i olika branscher. 2002 då började jag jobba på ett företag som heter Epcot. Och där började jag jobba med media, storformat i försäljning då. Och sen 2008 blev jag uppköpta av OC. Också jobbar med material. Jag brinner för det här med media, vad man kan göra för något. Och sen blev jag uppköpta av Canon. Så jag hamnade i Canon. Och sedan 2018 har jag jobbat som affärsutvecklare. Innan dess jobbade som säljare. Lite gott om mig. Canon Media. Alla känner till Canon. Vi finns nästan i varje bransch. Och när det gäller media så har vi utvalt sortiment som passar till allting. Finns en skrivare så har vi media till den skrivan. Och vi har allt ifrån 210 bredd upp till 3 meters bredd när det gäller media idag. Vi får ju, så har vi ett testcenter. Det vi säljer måste ju fungera också. Vi kan själv inte hitta på att vi kan det här fungerar i maskinerna. Så vi har ju då ett testcenter idag som i Holland, Venlo, som kollar all media som innan vi får sälja ut till kunder då. Det måste bara fungera. Och så har vi en medieguide, en databas som är öppen för alla. Och där kan man hitta sin maskin, sin Canon-skrivare. Och där kan man se vilka material som går att köra i min skrivare. Och där har du också inställningar på vilken inställning jag ska ha när jag ska köra materialet i den här skrivan. Och så har vi också välfungerande logistik så vi kan leverera till era skandinaviens kunder. Canon Media, vi jobbar mycket med miljön. Och det är viktigt att man tar hand om miljön med ett hållbara material. Vi har media från hållbara resurser och tar hand om miljön. Så Canon är engagerad i miljön. 97,2% av vårt mediasortiment har ett miljö- eller en hållbarhetscertifikat. Och de här miljöcertifikaten och informationen, databladen på varje material har vi också i medieguiden som man kan ladda ner och kolla där man ser svart på vitt vad det är för typ av material. Så, och sen jobbar vi också med en företagsfilosofi som heter QSA. En japansk princip, vägledning som guider oss i alla våra handlingar. QSA betyder att leva och verka för allas bästa. Mer fakta om Canon Media. Vi köper ju inte upp konkurslager. Vi köper ju direkt ifrån pappersbruk då. För vi måste garantera att det alltid är samma kvalitet vi levererar till våra kunder idag. Så vi tar direkt ifrån pappersbruken. Kommer dessa stora mega jumborullar till vår fabrik i Holland, i Venlo. Där vi konverterar om dem till olika viss teknik man ska printa det på. Till olika typer av bredder.
så märker vi varje rulle också med tillverkningsnummer. Så vi kan ha koll på kvaliteten. Skulle någon rulle liksom att det var någon fel i produktionen, då skickar vi samma typ av material med ett annat tillverkningsnummer då. Så vi är väldigt noga med kvalitet för våra kunder. Då lever på sina utskrifter, då ska det bara fungera. Det här tänkte jag ska prata lite mer om. Canon Image Prov-serien. Vad man kan göra med olika material till den maskinen, storformaten. Vad ska vi fokusera på idag? Steg 1, steg 2, det är ju ni som är proffsen. Fotograferna som vet, kan det här fotografera och redigera. Det jag ska fokusera på idag, det är att vi ska skriva vad man kan skriva ut och vad man kan visa upp för något. Och vilken effekt vill jag ha? Många säger papper är papper, men det, så är det ju inte. Det är lite mer invecklat så idag. Vi kan dela upp det så här för enkelt, säger så att man delar upp papper, första pappret, det är obestruket papper idag. Då använder man, det är ingen beläggning på pappret. Det är helt obestruket. Så printar jag obestruket papper i en så här storformatare, så går bläckdropparna sönder när de landar på själva ytan på materialet. För det har ingen beläggning på pappret som tar emot dropparna. För dropparna ska vara hela när de landar på pappret. Då får de här klara, fina färgerna på utskrifterna. Men obestruket papper, det är mest enkla utskrifter, exempelvis om det är till ritningar. Eller om det bara är enkel text man kan skriva då. Och sen har vi också en som är högre än obestruket papper, som heter bestruket papper. Och det är ju en barriärskikt, ett skiktyta på det materialet. Och det gör så att dropparna håller sig hela, mer hela då, när de landar på det materialet. Och det använder man också till affischer eller man har ett budskap på lite längre håll, så använder man ofta bestruket papper som inte färgen trillar igenom papper, kan man säga så. Och sen har vi fotopapper som är mer kvalitet då. Och fotopapper idag, det har ju mera beläggningar på ytan på pappret, mikrosiös beläggningar på pappret idag. Och det gör så att du bevarar droppen hel när det landar på själva pappret då. Och då har vi delat upp det i olika klasser när det gäller fotopapper då. Satin, ja, det är halvblankt. Och det är ett bra papper om man ska köra liksom, det är mycket svärta. Då är det väldigt bra att köra halvblankt då. Och så fungerar det bra till affischer. Men det är ingenting man ska rama in då. För ofta kanske man har belysning som ligger på bilden och då reflekterar för mycket. Och sen har vi glossy. Ja, det som det låter, det är glossat. Det är vanligt som många kör att det är bilder, det är glossat fotopapper då. Som man kör då. Och det finns ju olika värden på de här glossy för att glossa fotopapper då. Så vi har ju vår medieguide där man kan kolla olika värden varför glossa fotopapper då, hur glossat man vill ha. Och det är inte heller rekommenderat om man ska köra exempel om man har mycket belysning på. För det reflekterar ju, speglar sig liksom, man ser inte själva budskapet. Jag var en gång på mässa en gång, var det som hade printat en stor fin affisch. Den var säkert inte gratis heller att göra. Men det var på glossat. Jag såg inte budskapet vad det stod för något på den. Så matt papper, och det är en mjukare känsla på utskrifter då. När man pratar om det här, då är det matt i bra pappersköp om man vill kombinera både text och bild ihop då. Så det är den här mjukare känslan som man vill ha när man gör bilder och sånt, då är matt ett bra alternativ för att köra på den. Och både satin, gloss och matt har ju den här extra beläggningen på papper som jag berättade att bläckdropparna är hela och fina på printet då. Sen som jag brukar säga, pappret Rolls Royce, det är ju fine art pappret. Det är sån konstnärspapper brukar jag kalla det. Och de är syrefria
Och då har du extra dubbelbeläggning på det pappret. Just för att du ska få den här fina printkvaliteten på det då. Och det ger också en maststruktur på det också, eftersom att ofta har man det i en ram. Så kanske man har en belysning mot den bilden. Och den är perfekt om man ska hänga länge, eftersom att det är syrefritt. Det ändras inte så mycket, påverkas inte så mycket av yttre faktorer då, den utskriften då. Och vi på Canon har ju två olika typer av fine art-papper. Ena är mer strukturerat, som är mer yta på, men det är allting, det är bomullsbaserat då. Och sen har vi också den som är med slät yta på också. Och där har vi också Fogras certifikat, innebär just med syrefritt då. Den ISO-certifiering då som vi har. Men det finns mer på den här medieguiden, databladet, där man kan gå in och kolla lite grann där. Och canvas, det är ungefär som fine art papper också. Canvas, då brukar jag säga det är mer som en duk kan man säga. En canvasduk, en bomullstyg för att köra canvas. Man vill ha en canvaskänsla, man vill ha lite gula, liksom gula toningen, ska se lite äldre ut. Så canvas, det har vi tyget när man pratar om canvas. Så. Men canvaspapper, det är ju ungefär som fine art papper, det är ett konstnärspapper då. Vilken innebär gramvikt och sånt har ju stor betydelse. Vad det gör, ska du till exempel köra ett fotopapper. Du kör ut jättemycket färg på den här fotoutskrifterna. Har du fått tunt papper, ja, då får man känna att det blöder igenom. Det är svårt att torka, det känns blött. Det känns vågigt, det känns inget bra. Så att jag brukar rekommendera att ska man köra fotopapper, och spelar om det är satin, gloss eller matt, 190 gram är bra vikt och gramvikt att köra på när det gäller fotopappen, är mycket heltäckande då. Så det beror också på hur mycket print det ska vara på själva utskrift också med gramvikt då. Men när det gäller fine art papper och canvas, de brukar ligga på runt 300 gram om det ska vara riktigt bra. Ni som är publiken här, så har jag ju provpermasen så vi kan titta och klämma känna på materialet igen också. Då får man se lite mera nyanserna mellan olika ytor på fotopapperna och fine art papperna. Så får man se, det är samma typ av bild men man får se skillnaden, nyansskillnaden mellan de här. Jag ska kolla om det kommer in några frågor här i chatten här. Nej, ingenting än. Ingenting än. Glasklart alltihopa. Ja. Erfarenhet som jag, vi har ju lägre också, men jag rekommenderar inte det. Jag rekommenderar 190 upp och uppåt precis, upp till över 300 gram har vi. Ja, 320 gram tror vi har fotopapper upp till då. Och sen är det speciella ytor av fotopapper också. Vi har ju även de som kör mycket bröllopsfoton. De tycker om ett fotopapper som heter glaciär. Det är lite som kristallvit yta, liksom den är en lite glansig yta på hur man... Det är så kul med papper, man kan prata hur länge som helst. Jag var på en case här, jag tror vi pratade 2 timmar om nyanser på ett fotopapper. Så det finns mycket med papper, det är inte bara papper, inte papper, det är så mycket. Som hur kan man tänka utanför boxen? Ja, jag brukar säga så här, man köper inte borren, man köper hålet. Lösningen på vad man kan göra för något. Det är det som är viktigast idag. Vad kan jag göra? Applikationen här tycker jag är en bra bild på maskinen, vad man kan göra för något. Många som köper och investerar i en stor form av skrivare och tror att man kan nästan bara köra papper. Men det är så mycket mer man kan köra. Så jag kommer gå igenom nu lite olika applikationer då, vad man kan göra för något om. Fine art, så vi pratade lite om tidigare, canvas. Vi brukar rekommendera, ska du köra som riktiga fina tavlor, absolut det bästa, det är ju att köra på fine art papper som fin kvalitet. Och ska du lägga i ramar, spänna i ramar, då använder man ofta så en canvasduk. Och vi har ju blandat också en canvasmaterial, vi har blandat polyester och bomull.
och då får du en fin vit printyta också på det. Det som man ska tänka på när man köper canvas, det är att kolla vad det är för typ av yta. Tål ytan att man stretchar? Fanns det med dålig stämning om ni printar en bild på en 20-åring och sen ska ni spänna en ram så blir det en 80-åring. Så att då kanske inte man får ha den kunden kvar längre. Hände lite en olycka där. Så vi på Canon har lite olika nyanser på typ av olika canvasmaterial då. Och Scandinavian Photo har ju ett material som vi som vi har. Det är ju en canvas som heter IM416 som du kan köpa via här på Scandinavian Photo som är väldigt bra canvas. Ja, en fråga. Det är på rulle som vi har. Som, ja, det här är på canvas brukar vara från 24 tum, 610 bredden har vi upp till 1,6 meter. Ja. Men vi kan kolla lite grann efter vad vi kan. Ja. Kör du någonting canvas idag? Vad har du? En fin maskin. Ja. Vi kan titta lite grann vad som finns, så kan vi titta kan på för jag har lite provböcker, men det är rullmedel, men vi kan kolla på, för det blir väldigt fina utskrifter de här maskinerna. Tapeter, väggdekoration. Kan jag köra det i maskin? Ja, du kan köra det i de här Canon IPF-maskinerna. För vi har märkt en ökning av tapeter nu under coronapandemin. Att mer och mer vill kunna köra tapeter. Vi kunna sälja sina utskrifter via nätet. Kanske en fototapet. Som man kan göra. Och då har vi också papper och sen har vi också självhäftande material som du kan fästa på en vägg. Och så har vi också en självhäftande textil, en polyesterväv med fin struktur på. Så det blir väldigt fint när man ska köra fototapet på det. Då. Det blir som en fin yta på det. Så det är verkligen ökar hela tiden. Just de som har sålt då, affischer eller landat på en, via nätet har också mer och mer börjat sälja fototapeter också på vad man kan. För möjligheterna finns ju. Och det kommer ju nytt media och material hela tiden till de här maskinerna. Därför jag brinner för det här området att det kommer nya produkter hela tiden. Men väggdekorationer och tapeter, det blir jättefina utskrifter på just när det gäller de här Canon-maskinerna. Det får en otroligt fin styrka i färgerna när du köper det materialet. För de här materialerna, självhäften, har ju också beläggningar på ytan på materialet. Så du får en fin yta på det. Att du, och droppar en behel också när den landar på materialet. Då. Så att rött blir inte rosa, så rött blir verkligen rött. Varför droppar en behel landar på själva ytan på materialet då? Och sen affischer måste man ju marknadsföra sig, vad man kan göra för. Och till affischer så är det bara text, då kan man köra som jag sa, mittemellan vanligt obestruket papper och fotopapper. Då pratar jag förut om bestruket papper, som är ett skikt på. Där kan man köra 90 gram om det bara, exempel, bara text på. Men ska du köra då exempel till heltäckande, då rekommenderar vi allt från 140 gram upp till 180 gram då, som är bra att köra på. Och det blir väldigt fin kvalitet, för då kanske onödigt att köra fotopapper när man kan köra på ett bestrucket papper, det här som blir lite billigare än fotopapper då. För det blir väldigt fin kvalitet när du kör också på de här papperna. Jag kan visa sen i provböckerna sen att det blir väldigt bra fina utskrifter. Affischer och skyltar kommer alltid finnas kvar. Jag var ju på en restaurang för ett tag sedan här. När jag kom in där hade de bara så digitala skyltar. Och då var de ur funktion. Det bara blinkade vitt i hela lokalen.
Jag kunde inte gå där inne, jag var tvungen att gå ut därifrån. Jag tänkte, tacka veta gamla heliga skyltar. Självhäftande material, det kan du köra i maskinen. Och det är också en bransch som ökar också. Och där har vi tre olika typer av självhäftande material. Vi har en del då ett självhäftande material med permanent klister på. Som håller liksom utomhus. Du sitter ute på plana ytor och du sitter där det sitter. Sitter du fel, då är det nästan förbrukat. Man måste veta exakt var det ska sitta. För då sitter den. Det är ett permanent självhäftande då. Och så har vi något som heter removable självhäftande. Du sätter på stället men ska ta bort sen så det är enkelt att få bort. Limit följer med själv med materialet. Och sen vårt senaste som vi har nu, det är som heter Easy Apply heter det. Och det är typ som limprickar bakpå. Det är att du kan fästa på en vägg och sen efter några timmar kan du ta bort den och fästa på ett annat ställe. Så den låter den ligga sen någon veckor och månader, då kommer den appliceras med underlag. Men annars så kan du fästa på vägg, ta bort det, sätta på ett fönster, ta bort det, sätta på en annan stans och ta bort det. Så klister fyller med själva materialet. Och det är till exempel bra om man ska köra kampanjer. Till exempel på när fotograf studenttider och sånt. Vill man kunna marknadsföra sig. Då kan man kanske printa en sån och lägga på bildörren. Det går bra där det är plana ut att sätta på då. För kortare sönder då. Rollaps och på pappväggar, det är också en som vi ser ökar hela tiden. Och det är också ett bra sätt att få ut sitt budskap med en rollapp. Enkelt. Jag vet på ett ställe som ett stort företag, de ska ha ett stort event på de ska ha en sån här personalfest med runt 400 anställda. Och man kan inte bjuda 400 på ute på restaurang, det blir väldigt dyrt. Så de hade en tråkig tegelvägg i matsalen. Sa han till mig, Lasse, vi ska ha en liten fest här. Kan du rekommendera någonting som vad vi kan göra för något? Då kom vi på att vi printar upp en bardisk. Som vi sätter upp det, som rollaps runt hela väggen. Som vi satt upp. Med pump och grejer och så dämpa belysning inne där och så ett irländskt band, vinflaska med stearinljus i, och han sa att det var så verkligt att man vill gå fram till den här baren och beställa, men det var ingen bar, det var bara rollaps. och rollaps är väldigt enkelt för den vanligaste rollappkassetten idag, den är på 85 cm. Och då har vi tagit fram ett material, en film, som är 84. Då är det bara att printa och montera direkt i kassetten. Då behöver man inte efterbehandla så mycket då. Så att där har man också möjlighet liksom att få ut sina utskrifter. Och ska du köra rollaps, och då använder man oftast en film. Eller en textil. För man kan inte köra papper, det blir som dragspel efter när man går in i den här kassetten. För det får inte väcka sig. Så därför använder man ofta så en film eller textilen man ska använda i rollaps och på pappväggar och sånt. Då. Och på pappväggar som ställer med klockan, det är en textil. Printat i en provmaskin. Och det är en 235 grams textil är det. Golvgrafik idag, man ska hålla avstånd. Och där har vi också självhäftande material som vi har som för att kunna sätta golvgrafik och köra också då. Kunna göra. Hålla avstånd, men nu är det också marknadsföra sig också på golvet. Vad man kan göra för något. Men det är mer kortare stunder, vill man ha längre stunder så måste man lägga på ett laminat på själva på det. På bilden så att. Men i kortare stunder så bör du inte laminera. Då printar du bara och så fäster du själva bara på underlaget.
Oj, så där lite för. Kolla om det är mer. Är någon frågor? Mm. Ja. Och du hade en fråga förut. Du hade en fråga om... Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. För hur menar du liksom flödet eller menar du på inställningar? Ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja. Jag kan prata för att beskriva det. Till exempel om jag har min gåtermaskin nu och sen ska jag köra en fotoskrift och sen och det är nu jag har nu det är ett lossat papper. Så stoppar i. Och så måste jag gå till maskinen och tala om för maskinen vilken inställning jag ska på materialet. Ställer jag in den på mattpapper på fotopapper, då blir det att den tror att jag kör mattpapper. Och då skickar den ut för mycket färg. Och då kanske det blir svårt att torka. Jag tänker, vad är felet här nu för något? Och varför blir det så här för? Men då ska man köra ett glossat inställning på. För då får du rätt inställning på det material du ska köra glossat då, som du kör. Kan man kalibrera skärmarna? Ja, det är inte min bit så mycket på. Jag jobbar med mig själv material, men jag förstår din fråga. Så det kan vi kolla upp senare med en kollega så du får svar på flödet där. Så det är en väldigt bra fråga tycker jag. Så att det blir samma resultat när man kör. Men det är så bra med de här färgerna idag, men så ofta så... För de äldre maskinerna idag, då var det mer blandat färger i själva i bläckpatronerna och liksom med. Idag blir ju liksom rött blir rött och grejer då. Mm. Men jag frågar, vad är rött? Så, men du får fram den klara färgen med. Och jag vet många som har andra typer av teknik och maskin liksom, och så har de en Canon-maskin också, men ska de köra finare utskrifter, då kör de med Canon-maskin eftersom svart blir svart. Titta på en annan typ av teknik. Då tyckte man att den bilden var svart. Men så lade den bilden bredvid en annan bild som är printat i en provmaskin. Och då var den inte svart. Då var den brun, tyckte jag. Så att det är också med rött och orange liksom också. Då. Det är viktigt också att välja material också. Exempel, om du på bilden skärmen ser på din skärm att den är rött. Och sen printar ut jobbet. Så är det rosa, det är orange, du får inte den här klara röda färgen. Då är det pappret som inte har den här beläggningen på som tar emot bläckdropparna. För bläckdropparna tycker om beläggningar på själva materialet. Då. De är glada när de landar på den materialytan, då, att de inte går sönder. Då. Går de sönder, ja, då förlorar du liksom stunsen själva i färgerna. Men jag ska visa lite exempel på efter det här lite provbok då. Så att, och ni som inte är här fysiskt så finns det provböcker att komma och titta på Scandinavian Foto. Också på lite olika typer av material. Komma och klämma och känna på materialet också. Så får ni se liksom på olika nyanser och se lite olika typer av material. Men det var jag... hade för att prata för idag och jag får tacka att jag fick vara här och prata. Så tack så mycket för mig.